I veckans Sparpodden. Hur ska man rösta för att få Eh, saker och gå dit man vill. Men det kommer ju de aldrig säga själva för att det är ganska skönt att kunna ta en avgift på eh, spararnas pengar. Peter Gyllenhammar gav mig hårtorken i 13 minuter. Tyckte att jag var för hård. <laughs> Indexfonderna har ju kört upp de här eh, bolagen till extremt höga nivåer och nu kanske de får går och trycka ner dem igen när det är utflöden. Det är liksom eh, kränkande att ens fråga det jag har ju hållit på med. <laughs> <laughs> alltså det, för mig är det ju ganska bra om man kan det. Han driver en av Sveriges mest framgångsrika poddar om finans någonsin. Han är dessutom inte blyg för att säga vad han faktiskt tycker och tänker om det som händer i och Han är heller inte blyg för att dra fram olika aktiecase. Jag säger John Skogman, varmt välkommen hit. Ja, men tack, Ara. Väldigt kul att få komma. Det, är... det roliga här är att jag... När jag pluggade på universitetet så hade jag lite extra knäck och då lyssnade jag på lite finanspoddar medan man gjorde lite monotona sysslor som man kunde göra som ekonomiassistent. Och då var det två poddar jag lyssnade på. Den ena var Sparpodden och den andra var Börspodden. Det här är typ 2015 någonting. Den ena driver jag nu, Sparpodden. Den andra är hälften framför mig. Ja. Så det är kul att man äntligen får träffa de här man lyssnade på en gång i tiden. Ja, men nu har vi kört här i 487 veckor i sträck med Börspodden. Så det är lite kul att det är många som typ har vuxit upp med Börspodden. Att man kanske var intresserad när man gick på universitetet och sen är man liksom närmare en bra bit över 30 nu. Så att det är kul att ha liksom följt med många på den resan. Och Det har varit lite av en resa själv. att... Liksom hålla på eh, så länge. Lyssnar man på de första avsnitten så är det ju ganska långt ifrån eh, var man, vart vi är nu, och eh, man var ju också tio år yngre då. Alltså det är ändå är speciella jag tycker är, med er, det är att även om det, saker och ting har ändrats i er podd så känner man ändå igen sig när man går tillbaka till de tidigare avsnitt. Alltså ni, är fortfarande, eh, ni har inte anpassat er till någonting utan ni kör kört ert eget race. Eh, känner du att du har fått utvecklas eller känner du att ni har bäst gjort den ni brukar göra, eller hur känner du där? Nej, men vi har väl kört på ungefär som vanligt. Det var ju, först när vi höll på så pratade vi lite med Claes Hemberg, Jag fick lite tips av honom och han tyckte man skulle standardisera lite grann för att det blir nästan omöjligt att uppfinna hjulet varje vecka. Så att, ja, och mycket händer ju på börsen. Det är, liksom, vi är ju, det är lite som vad man är trader med. Att ja men, Gud, vad tråkigt att sitta framför skärmarna hela dagarna. Men det är inte det som är grejen. Det är liksom, hela världen händer ju och det reflekteras i siffrorna på skärmen. Så att, jag tycker verkligen att det händer saker vecka ut och vecka in. Och det roliga är att... Det är väl kanske ert framgångskoncept det är väl att ni är rätt frispråkiga? Det får man inte ta ifrån er. Nej, men det blir väl ganska lätt när vi är vad ska man säga, oberoende att vi har ingen chef som behöver, vi behöver anpassa oss efter eller så, utan det är jag och Johan. Vi gör fortfarande allting själv. Vi har ingen säljarbyrå utan vi, och vi har ingen som klipper podden, utan det är bara jag och Johan som gör allting. Och då blir jag ju nyfiken på. Du själv personligen har ju också, ni två som har lite olika åsikter ibland, ibland har ni lika åsikter. Men du har ju haft många åsikter om ganska mycket, både kring ekonomisk politik och kring börsen eller så. Känner du att det är, du har blivit mer av den varan, att du har blivit mer frustrerad över saker och ting eller är det bara att du är bättre på att ventilera ut eller Hur känner du där? <laughs> Nej, men Det är ju klart att eh, man kanske blir bättre på att uttrycka sig men det är ju mycket saker som man irriterar sig på. Eh, kan du ge hela tiden. exempel som du irriterar dig på numera? Nej, men en sak jag irriterar mig på senast idag eh, är ju eh, det här med liksom, Sverige. Kan ju, liksom, man är engagerad i Sverige, då blir man liksom irriterad när det inte eh, förändras i, i, åt det hållet man vill. Och lite tänkte jag på nya regeringen här. Hur, liksom, hur ska man rösta för att få saker och gå dit man vill. Nu liksom, Systembolaget är kvar. Ingen vill ta bort det. Jag förstår inte hur en högerregering kan vilja ha kvar Systembolaget. Plastpåseskatten, varför försvinner inte den? Det är såna här grejer som, varför vill ni inte förändra på riktigt? Det kan jag irritera mig på. Alltså, vi har haft många gäster som eh, framförallt pratat om energin. Eh, så, typ min första sparpodden med Rutger Arnhult, där var det ju eh, typ i september. Redan då snackade vi om energi, Det var en stor grej och det är väl fortfarande en stor grej. där. Är du orolig för att det ska påverka svenska bolag? Jag tänker framförallt verkstad det är ju väldigt energiberoende. Men i grund och botten, nej. För Lite ser det ut likadant över hela Europa. Och mycket beror ju på liksom att en galen man i Ryssland har ordnat, liksom, gjort ett krig. Det är alltid hans fel. att Det kommer ta några månader eller kanske år att reparera det här. Alltså jag tror det kommer ordna sig. Och lite det som är bra med marknadsekonomi är ju att när priserna går upp så kommer det väldigt många nya som vill bygga energi. Så att det kommer ordna sig. Så att jag är inte jätteorolig för det. Och sen är det, så här. Ja, det finns mycket hat mot att vi har lagt ner kärnkraftverken. och ja, Det förstår man ju. Samtidigt, det är ju redan gjort. Nu får vi titta framåt och eh, försöka lösa det. Och då tror jag inte liksom, att man ska bygga nya kärnkraftverk. Att, liksom, man kan inte, eh, det kommer ta 10-15 år innan det är klart. Vi behöver lösa det här snabbare än så och eh, ja, jag hoppas att man försöker eh, komma den vägen istället. Typ hur man kan kanske eh, lagra energi. Alltså om du kan lagra vindkraftverkens energi så kan du liksom använda det eh, när det inte blåser. Och, och den typen av lösning, för det går ju väldigt mycket fortare att eh, hitta på sånt än att bygga ett nytt kärnkraftverk. Lite har ju Finland förstört kärnkraftverks... Eh, eh, vad ska man säga, ja, men, eh, den möjligheten eftersom det har gått så otroligt otroligt långsamt för dem att få igång eh, sitt kärnkraftverk. Och då... För när man letar efter investeringar så handlar det lite grann om att se lite strukturella trender och så vidare. Och lite av det här är ju inne på att du tror ju att man kommer kunna lösa detta och lösningen kommer inte vara kärnkraft utan det kommer vara andra sätt, delvis energilagringar och annat. Och det finns ju investeringar. Ja, och man kanske behöver kärnkraftverk ändå eftersom hela tiden så skrivs det upp hur mycket el vi kommer behöva om man ska elektrifiera hela samhället. Men den här kortsiktiga lösningen är ju inte att grina för att få mer kärnkraftverk när det är omöjligt att ordna, utan då får man komma på något annat. Men jag inte vill grina men vill tjäna pengar. Och har, har du gjort någon, dels spaningen där har du gjort, men har du hittat något case som passar in på det? Typ någon energilagrare eller energiproducent här i Europa? Ja, ett case jag tycker är kul det är OX2, de här som bygger vindkraftverk och havsbaserad vindkraftverk. Jag gillar ju vdn där, Paul Stormoen. Det är ett case man kan titta på. I övrigt finns det många av de här energilagringsbolagen, alltså mikrobolagen, men de, Azeli och liknande, men de går ju alltid käpprätt. Minesto är ju ett annat bolag som vi har pratat mycket om i podden. De här som små undervattensdrakar som blir någon typ av, ja, men åker runt under ytan och alstrar energi då, med vågkraft. Det finns så många lycksökare inom den branschen så att det är lättare att slarva bort sina pengar om man investerar där än om man liksom försöker köpa lite mer trygga bolag. Men varför tror du det inte går bra där? Är det för att... Varför det inte går bra? Det är ja. titta på, på aktiekursen. Den har jag sett. Men tror du att det är att det är många bolag och att de inte är seriösa? Eller är det att det är för hög ambitionsnivå sett till hur verkligheten ser ut? Eller... Nej, men Skrivbordsprodukter har ju väldigt svårt att lyckas och nya uppfinningar. Ungefär man säger att alla företag som startar så här går 80 90 i konkurs inom fem år. Och så är det även med börsbolag och framförallt med börsbolag med nya idéer. Det är väldigt svårt att lyckas och det är alltid lättare att gissa att något inte kommer lyckas än det kommer lyckas. För det är väldigt få saker som revolutionerar allting, utan jag tror att man får betta på de här lite säkra sakerna på börsen. Visst, du kanske har tur och träffar rätt och då kommer du tjäna fruktansvärt mycket pengar. Men då ska du ha i beräkningen att du förmodligen eh, kommer förlora allt. Okej, okay, ja, eh, Men det är väl kanske nyktert att eh, någonstans se risken i de här bolagen innan man investerar? Ja, men det är väl lite kul med investerare att det är ju väldigt många investerare som är beredda att förlora allt och det är just därför det kommer så många eh, nya bolag. Det är bra för mänskligheten att vi har människor som är beredda. att Dels de här entreprenörerna tror ju alltid på sina egna idéer. Det är inte så att de försöker luras ofta trots att man tänker att den här idén är ju helt... Liksom, det, det kommer inte att gå att genomföra. Men de tror ju stenhårt på det själv och då tycker jag att det är kul att de kan få med sig vissa människor att, och satsa sina pengar på det. För då och då kommer ju någon liksom, en produkt eller eh, en uppfinning som verkligen förändrar eh, för mänskligheten. Och då blev jag nyfiken på om du själv, du sa eh, OX2, har den i portföljen? Det är ett portföljen? jättestort bolag, så att det är ju inget eh, liksom, av de här mindre. Utan det är bara att de bygger... Nej, det, nej, nej, det, ja. det är det med. jag tänkte, Har du den i portföljen om du gillar dem? Ja, men jag har lite grann. Inte mycket, men det är kul att eh, ha ett litet bett. Och då har vi fått en tittarfråga på det här. Eh, och det... Kort och gott hur du investerar långsiktigt. Jag fattar ju att ibland så har det varit kortsiktiga aktiecase hos er på Börsboden, men det tänker jag mig inte behöver vara antingen eller att du också har långsiktiga aktier, eller? Ja, men det är en jättekul grej med börsen att man liksom kan göra eh, olika saker med olika portföljer, olika delar. Eh, jag har ju, tycker att det är kul att investera i mindre bolag är, många har mindre bolagen är likviditeten så dålig så att även om du vill sälja så går det inte. Utan man, är liksom, man får följa med det här bolaget. Och mycket, jag har en del som jag trejdar. Liksom gör affärer i fem, 10 bolag om dagen. Eftersom det är så extremt kul att hålla på. Och sen har jag en liten längre portfölj där jag har större innehav i mindre bolag. Och de här, vad tycker du är roligast om man tänker sig totalt? Är det att hitta de här mindre bolagen och stoppa in dem i långsiktiga portföljen för att det är kul när man väl fått in dem och det är en stor grej? Eller är det roligast att trada? Eller hur, hur engagemanget är engagemanget där? Det är väl absolut roligast att trada. Det finns ju inget som slår den kicken sekunderna innan en rapport kommer mitt på dagen. Eller när morgonkålen kommer och man tycker man har hittat något jättebra. Det är, det är liksom det absolut roligaste. Det finns ju inget roligare än det. När jag, ihåg, när jag pluggade på universitetet, eh, medan jag också lyssnade på Börspodden och annat, eh, så var det... Så sa de att marknaden är effektiv, det liksom går inte att hitta några fördelar, det enda sättet att tjäna pengar på börsen det är att ta mer risk och hela den biten. Därigenom sa så, så de, eh, för mig blev det lite tolkningen att amen, det är svårt att tradea och ha någon edge egentligen mot marknaden. Men sen har man lärt sig att det finns väldigt många traders som gör det lönsamt, som har gjort det under lång tid. Och eh, känner, du, känner du att marknaden är ineffektiv och det det är det som ni, att i verkligheten är marknaden inte så effektiv och att det går att tradea på ganska bra. Ja men Det går att hitta många sådana här, som de säger, “sport special situations” och det kommer nyheter varje dag som inte fullt ut torka, tolkas perfekt hela tiden. Men sen får man ju komma ihåg att man lägger ju ner arbete på det som man måste tjäna igen. Alltså jämfört med kanske en person som har ett vanligt jobb och sparar i en fond. Du måste ju prestera bättre än dem, för annars har det ju varit meningslöst all tid du har lagt ner. Så det är nästan självklart att man eh, är bättre än index. Eh, men det är också för att du lägger ner arbete på det. Du är faktiskt En tittarfråga som har kommit in på just ifall... Eh, så har du slagit över tid ett globalt index? Ja, men alltså det, ja, det är liksom eh, kränkande att ens fråga det. Ja, jag håller på med. <laughs> alltså det. på För mig är det ganska bra om man kan det. Eh, mm. okay. så, ja. Eller? Ja, men Då ska du inte bli trader. Nej, men så här, det är ju självklart att jag har gjort det. Jag har inte hållit på att trada sen 2010 mm. och sen legat på eh, index hela tiden. Utan... Men, om vi vänder om frågan. då. Ja. På din långsiktiga portfölj, ja. har den slagit? Eh, för trading är en annan sport. Ja, det är, ja, en det, är, annan sport. Det, är det verkligen. Ja, men om vi tar den långsiktiga, portfölj, har den slagit ett globalt index? Ja, men den har ju också gått eh, bättre. Och det är för... Eh, och därför, Jag antar att du gör detta för att du tror att du kan vara en stockpicker och överavkasta indexet över tid, och, att det är därför, och inte bara att det är kul. Nej, det, är ju liksom, det blir ju en sport. Även om det nästan gick sämre hade jag ändå fortsatt. För att det är så kul att välja de här bolagen som är i lite turnaround-läge. Eller man tycker man ser något ingen annan ser. Eller att det är liksom, mycket pengar det går att göra i nya nyemissioner. Alltså att du köper när teckningsrätten handlas ett öre sista dagarna. Eller eller att du... Det finns många, många grejer när det är avknoppningar som du kan tjäna mycket pengar på. Och, och ibland har man ju kanske liksom haft turen att varit med i något bud. Ibland har man ju vinstvarningar. Så här. Men över tid så ska det ju lite mer att vara eh, noggrann. Och sen har vi haft, får man ju säga, en väldigt, väldigt bra eh, period för eh, småbolag i Sverige sedan 2013-2014 fram till ja, början av det här året. Och. Och i år har det ju liksom. Jag är, inte rädd, man kan, alltså jag är inte rädd för att förlora pengar heller. Så att, I år har det varit ett jättedåligt år på eh, långportföljen, men det får man ju ta med tycker jag. Det eh, är ju tråkigt när det händer, men eh, som alla säger, om du inte liksom bettar alla pengar du behöver så är det, pengarna på, det är pengar du inte behöver lite grann långportföljen. Och de här pengarna har, jag det är mycket svenska småbolag? Eh, ja, bara. Bara, till och med. Och vi har ju haft... En... Eller beror på, så här, om du pratar med en fondförvaltare så är det ju alltså mikro-mikrobolag uh -huh. eh, när de har liksom Husqvarna och Trelleborg. Uh -huh. vi, uh -huh. men, den är... men vi är vanliga uh -huh. människor eh, som gillar småbolag som har liksom, att det är kanske under miljarden eller en, två miljarder. Och för de som inte hänger med, det, många småbolagsfonder har nämligen rätt stora innehav för att liksom, klassas som småbolag. Kanske inte det du och jag hade klassat som småbolag. Nej, och det, man förstår också att en fond... Kan ju, säger, Carnegie Small Cap kan ju inte vinna, handla Eurokon. Då kan ja. de typ, köpa upp det bolaget. igen. På, på om det jag tyckte att det var väldigt mycket snack om eh, Didier och Gerier, Att De har haft en eh, aktiefond som gått hur bra som helst länge och sen har det inte gått lika bra längre. och Det har varit lite så här, amen, underpresterande. Och att Det i grund och botten handlade kanske inte om att förvaltarna plötsligt blivit sämre utan att fonden bara blivit för stor för att kunna komma in med en bra size i små bolag. Ja, men så är det ju och det vet ju alla. För, men det kommer ju de aldrig säga själva för att det är ganska skönt att kunna ta en avgift eh, på eh, spararnas pengar eh, samtidigt som eh, ja, de kommer inte lämna tillbaka de pengarna. Det är väl några så, exempel på amerikanska toppförvaltare som har stängt sina fonder eller lämnat tillbaka pengarna för att man inte kan känner att man kan slå index med den typen av pengar och snurra runt. Men det är klart, även stora. Dine är ju på hatlistan nu av media. DE har ju kört något eh, hela veckan här med, eh, med dem och, och gobbarna där är ju inte liksom de bäst mediatränade heller. Eh, men det är ju väldigt svårt att med en 30 miljarders eh, Sverige-fond eh, slå index. Det är inte lätt att hitta bolag som andra inte har med den typen av pengar. Men det innebär, Nu tror jag inte du investerar i fonder, men om du skulle göra det skulle du kika mycket på, om det är en småbolagsfond vad deras AUM är, alltså asset under management, hur mycket de faktiskt förvaltar och Mer är inte lika med bättre, utan tvärtom. Ja, det beror. ja, småbolag är det ju ganska kul om det inte är för stort. Men det kan ju fortfarande vara väldigt mycket miljarder. Men det behöver liksom inte vara den största fonden man ska välja. Och sen kan det ju låta som att jag är väldigt kritisk till fonder, vilket jag inte är. Utan jag tycker ju att för den största delen av befolkningen så är fonder ett helt fantastiskt sätt för att få vara med på börsuppgången. Lite kan jag tycka att alla de här sparekonomerna har förstört för att de har skrämt bort och tjatat om avgifter, avgifter, avgifter när man är en för man får ju faktiskt något för det. Man får en förvaltare som ja, ibland slår de index, ibland inte. Men man får till stor del vara med på en resa som du absolut inte får om du bara har pengarna på kontot. Men då vet jag att det finns folk som älskar index och gärna kommer med argumentet att ja, över tid så brukar det historiskt vara väldigt, väldigt, väldigt få aktiva fonder som slår sitt eget jämförelseindex. Är inte ett argument för att ändå vurma på om avgifterna? Om man får vara djävulens advokat? Ja, absolut. Men då har du ändå köpt en fond. Bara du har gjort något med dina pengar. Och sen är det lite kul. Ibland tycker jag liksom jag har varit själv och tradat typ i TIN-fonder när de har varit ner jättemycket. Och istället för att köpa 10-20 småbolag så kan du under några veckor äga den fonden. Så att det går ju definitivt att trada fonder med. För att, och även småbolag. Det finns ju många småbolag som har så dålig likviditet och då kan du ha, se småbolagsfonder som har eh, en ganska stor position i det bolaget. Så att då kan du köpa den istället. Så att jag är absolut ingen fondhatare. Eh. Du är ingen fondhatare, men du säger tradea lite i fond... Eh, så här. om man vill tradea en liksom, korg av aktier, är det inte smidigare att göra det med ETFer? Ja, men jag tycker att det, liksom, det går inte att handla amerikanska etf längre. Det känns inte som att det har varit. Jag förstår inte varför EU eller vilka det är nu som har ordnat så att det inte går. Men det tycker jag är tråkigt, för det är liksom grunden till ETF-marknaden och jag känner att det dog lite, intresset för etf när man helt plötsligt tog bort det och sen fick vi massa europeiska etf som ingen riktigt bryr sig om. Men vi har ju många bloggare som pitchar för de här vad heter det, högavkastande, eh, exakt eh, utdelning och allt vad de heter. Och det är jättebra att eh, de finns med. Alltså, på den här biten håller jag inte med dig alls, för jag tycker att det, för det tog ett tag de europeiska kom in. Att det var många bra europeiska. Jag tyckte att utbudet var katastrof när amerikanska lämnade. Det var typ noll. Eh, och nu är det ändå ett bra utbud. Eh, så att jag tycker du, du borde kika, kika in. Vi har ett, jag tror det var 1100 aktier, äh, ETFer på donet. Så det finns ju ett utbud tycker jag. Men nej, äh, där har vi different views. Om man tar äh, ETFer, finns det? Kan du känna att det kan vara en revansch för aktiva förvaltare att starta i Sverige aktiva ETFer? För det vet jag att det är populärt i USA att man har äh, inte bara fondförvaltare utan definitivt många ETFer som har blivit stora med stjärnförvaltare som säljer in sitt eget namn där. Tror du det kan komma till Sverige eller har vi en för stark fondkultur här? Ja, men vi har väl en enorm fondkultur här. Det är lite, ibland tänker att eh, farsan hade hellre offrat mig än någon av dina RG gubbarna. Alltså, de har ju ett bra namn. Det är många, man får ju också lite, man får veckobrev. De här, vi har just bläcker, vi har alla möjliga eh, topp eh, som eh, folk gillar. Så att, absolut är det tufft att konkurrera med dem. Men du tror inte vi kommer få typ den amerikanska utvecklingen att fler och fler ETFer, ja, men ETF känns ju verkligen som att det inte har blivit en hit här. Men du kan, verkar tycka lite annorlunda. Men jag känner liksom inte många som trejdar det i alla fall. Nej, men fair play. ETFer är ju annorlunda på många sätt. Dels så har de fruktansvärda namn, många av dem. Alltså, det är helt obegripligt hur komplicerat de kan heta. Och sen har jag typ så här, det enda som jag har gjort som gör att jag gillar dem är att jag Sållar man bort de fula namnen, förstår man vad det faktiskt man köper ja, men då finns det ganska bra lägre avgifter jämfört med motsvarande fonder på samma område. Så typ om du ska investera i biotech så tycker jag att det finns, det, finns, det finns utbud där. Ja, man kan alltid lära sig lite. Ja, men absolut. Jag älskar verkligen gäster som är frispråkiga och på den fronten levererar verkligen Skogman. Men jag vill passa på att berätta om att vi på Nordnet arrangerar Stora spararpriset 2023. Det är helt enkelt ett pris, eller till och med tre pris för bolag som har gjort någonting bra det här kalenderåret. Det är ni, folket, som nominerar och det är ni som i slutändan kommer rösta och välja ut vinnarna. Och det gör ni i länken under beskrivningen. Just nu befinner vi oss i nomineringsfasen som pågår fram till 8 januari. Så in och klicka in och nominera. Men med det sagt, vad är det som händer här i intervjun? Senare i Sparpodden. Indexfonderna har ju kört upp de här bolagen till extremt höga nivåer. och Nu kanske man gå att trycka ner dem igen när det är utflöden. Jag har mycket i ett bolag som heter Firefly som håller på med brandsäkerhet för företag. Duroc har jag också ganska mycket i. Det här, eh, Konglomerat eller serieförvärvare. Alltså om man hade tittat tillbaka 10 eller 15 år och sett hur alla, eller femton år, hur alla håller på med telefonerna hade man trott att det var en drömsektor. I Istället har det blivit katastrof. En få ETF som är väldigt populär det är ju eh, högutdelarna. För, det finns många personer som älskar eh, utdelningar. och En del av den gruppen är ju fire och Du har säkert koll på att jag hade Jan Emanuel i podden innan dig. då och han eh, en mindre trevlig recension eh, om FIRE-människor. Eh, men kan du hålla med om att, eh, eller vad tycker du om FIRE-rörelsen? Det är en kul grej, och liksom, det är bra att ha något att spara mot. Det. Däremot så tycker jag många av de här eh, FIRE-människorna, eh, alltså, vi har pratat i någon podd där, att det, det man, man vill ju inte koka sin egen sult eller plocka <laughs> sin egen svamp, utan det är så här du, betal, du jobbar ju för att kunna köpa det istället för att ägna åtta timmar till att göra lite blåbärssylt. Ja, jag, jag håller mer med Jan Emanuel än jag har emot honom. Men det är så, här, så länge du har ett syfte med ditt sparande så är det lättare att motivera dig. Det är ofta så att när folk har kommit till den här nivån de vill nå så fortsätter de jobba, för det är liksom inte roligare att vara hemma eller ja, gör ingenting. Och du har aldrig lockats av att eh, själv någon gång ta en tidig pension och leva på utdelningarna? Nej men Jag tänkte väl att så här, jag, när jag fyller 40 ska jag bli pensionär tänkte man. Men sen blev man det och eh, så tänkte man att man vill absolut inte vara hemma. <laughs> så nej, eh, det, det finns roliga saker att göra. Och många som är fajer, man ska ju försvara dem, igen, men de gör ju vettiga grejer med de skriver böcker. De har ofta, startar egna företag och så vidare. Ja. Så att de, de är ju inte, gör ingenting utan det är mer målet. Alltså jag har ju också tänkt att för mig har aldrig utdelningen varit målet att jag ska samla bolag som har utdelning. Däremot så brukar jag säga att om man bara håller sig till bolag som ger utdelning så missar man mycket skräp alltså som är olönsamt. Åtminstone så bör alla utdelningsaktier som man ändå har vara lönsamma eller ska framöver vara lönsamma. Det, kan du se utdelning som en kvalitetsstämpel? Ja, jag tycker att det är lite kul med bolag som kan dela ut pengar. Det behöver inte vara jättehög i direktavkastning, men ofta att de delar ut lite pengar så man ser att pengarna rinner igenom företaget. Och sen gäller det att passa sig för de här, typ Telia, den typen av bolag som har fin direktavkastning men som är en så här klassisk värdefälla. Men jag tycker att det finns så många amerikanska bolag delar ju ut eh, även om det är låg utdelning och sen fortsätter de höja den hela tiden. Och på lite sikt eh, så brukar det bli väldigt eh, bra. Telia, du eh, verkar inte vara ett fan av Telia. Berätta! Ja, men det är väl ingen som är. Och återigen, det är, eh, staten största ägare. Det sköts ju katastrofalt dåligt. Kirk Ellison som är vd, eh, skulle vända det här. Det har ju bara blivit, blivit eh, sämre. Köpet av C TV4 har ju varit en katastrof. Nu elkostnaderna mosar resultatet. Aktien står i 26 kronor. Den är ju nere på, det är ett börsvärde på 100 miljarder i Telia. Det är pinsamt nästan hur det sköts och mycket kan man nog härleda till staten som ägare. Däremot, eller till deras försvar har det gått väldigt dåligt för många andra bolag inom telekom. Alltså Ericsson, TEL 2 har inte heller gått jättebra. Enea har inte gått bra heller. Alltså Hela den sektorn som man, om alltså man hade tittat tillbaka tio år och sett hur alla, eller 15 år, hur alla håller på med telefonerna, utbyggnaden så hade man ju trott att det var en drömsektor att vara i. Istället har det blivit katastrof. Och det, men det jag, det jag tänker på är på något sätt så spelar, känns det som det spelar nästan ingen roll vad som egentligen händer i Telia i form av ägarbilden för att det är staten kommer att vara kvar och eh, småsparare. Det är liksom en folkaktie. Alltså folk, många har ju Telia utan att de behöver eh, tänka på det. Tycker du att det, det kan vara vettigt att ha Telia bara liggande i portföljen och låta den skvalpa? Eller tycker du Nej. att småspararna ska vakna upp och eh, ifrågasätta? Ja, men det vill väl bara att titta på resultatet de senaste tio åren. De har ju ja, men har fått lite utdelning till en ständigt sjunkande aktiekurs, så det är väl absolut ingenting att bara ha i portföljen. Har du någonting inom telekom i din portfölj? Eller är det hela sektorn för dig? Lite pestsmittad? Nej, men, samtidigt så letar man ju efter de här perfekta ingångslägena och någon gång kommer det vara intressant att köpa Telia, men då vill man ha något som sätter fart på det. Ericsson är ett annat case här. Aktien bara går ner, ner, ner. Den borde ha ett värde för någon med. Där har vi ju alltså det är bra ägare. där, Det är Investor, det är Industrivärden, det är Cevian. Men Börje Ekholm, vd, det går inte bättre för det. Men någon gång kommer det vara bra att äga den här typen av bolag. och ja, Men jag vet inte när. Just nu känner jag att det är för svajigt på värde. Det finns för många andra roliga bolag att köpa än att ge sig in i de här turnaround casen. Om vi tar, för Du nämnde Investor som är en av ägarna i Ericsson. De har ju massa andra grejer där. Många gillar ju investmentbolag. Mm. Är de för tråkiga för dig eller har du också dem? Nej, men de har inte. Det är alltså, Typ Industrivärden har ju inte presterat överhuvudtaget bra. Det är Investor som har presterat väldigt bra. Så att, Man får också kolla väldigt noga på de här investmentbolagen, hur de presterar. Och sen är det ju mycket, det är ju ingen nyhet, men så här hur indexfonderna har kört upp de här bolagen till extremt höga nivåer och nu kanske man får jag gå och trycka ner dem igen när det är utflöden. Så att det är ju risk i dem med. Okej, okay. jag uh, gillar faktiskt att du är väldigt frispråkig. Det är, det är ingenting som, det är både ris och ros till höger och vänster. Om du då Okej, industrivärlden, inget fan av det. Investor, lite mer. Men om du nu fick välja någonting du tyckte var mer spännande. Vad tycker du är spännande som du verkligen vill ha just nu? Jag tittar ju mycket på de här bolagen som nu, och det är inte så att jag kan otroligt mycket om den, men typ Raysearch, Electa, Cerad tycker jag är tre bolag som har haft det tufft under en lång period, men ändå är inom en sektor som har medvind. Det pratas ju om vårdskulden. Det har varit svårt att sälja saker till sjukhus. Där alltså där är ju cancerbolag. Då. Strålning främst. Att det här är ju bolag då som har haft svårt att sälja till sjukhusen under pandemin. Det är möjligt att det börjar lätta nu. De har ju fortsatt forska, utveckla. Kurserna är väldigt lågt. De får lite order, det ser bättre ut, men aktierna har väl inte riktigt rört sig. Men man vet ju att det kan gå väldigt fort i den här typen av bolag när det eh, börjar rulla på. Så basically, du tycker du inte fundamenten återspeglas i nuvarande aktiekurserna? Nej, men det tycker man väl nästan aldrig när man köper en aktie, utan då tror man alltid att man kan få eh, lite mer. Så får man se om man har rätt eller inte. Man ser om man har rätt eller inte. Men det är hälsovård i alla fall, lät det som. Att ja. det, eller kanske med tech mer specifikt. Ja, med strålning. Strålande tider brukar det stå på och Placera varje gång. Eh. De kommer med en bra rapport. Jag har en chef som älskar ordvitsar. Han hade, han hade lätt kunnat dra den där. <laughs> Eller den klassiken. Eh, SAS-aktien flyger. Mm, det är inte så ofta. <laughs> den, den har man sett många gånger. Eh, men okej, okay. Hälsovård, eh, tummen upp. Lite mer svårt för eh, telekom förståeligt i och för sig. Det är tuffa tider med elpriserna och annat som stökar. Eh, är det någon mer bransch du tycker är... Såhär, borde vara mer fokus på som inte det är fokus på. Nej, men jag letar inte så mycket efter branscher utan jag tycker att hittar man några billiga bolag så eh, räcker det. Och det är också de här special situations som jag säger, att det är nyemissioner. Typ Midsona har köpt mycket aktier nu för att eh, de har genomgått en nyemission. Eh, Stena har fått köpa alla eh, aktier som inte blev tecknade. Bolaget har väl på med pengar. Aktierna har gått från 80 till 8 Ja, men det kanske kan vara något. Är det de som har de här briskakorna eller majskakorna? Ja, Friggs ja. och de har Markatta, Kung Markatta och så här märken. Ekologiskt, det kan vara tufft nu när folk verkar, handeln säger att folk liksom byter ner sig och man köper kanske inte ekologiskt lika mycket. Samtidigt har ju aktiekursen havererat. De har haft stor skuldsättning, förvärvat mycket i Europa som har gått käpprätt. Men jag tycker inte att det behövs så mycket som blir bättre för att det ändå ska bli en hygglig investering. Så det har jag bettat en del på. Alltså det, det, jag har ju ganska många bolag så att det är bara <laughs> för, för, för att ta för på. Men blir det inte så här, om du har för många bolag? För jag vet att det, det, det dilemmat har jag själv haft. Man vill ha lite av det här, lite av det här. Men blir man inte ett index? Nej, inte om du håller på i småbolagssektorn. Då blir du inte det, heller. Särskilt inte när det går ner. Då går det fort, mycket fortare ner än index. Mycket, ja men Okej, okay. alltså, typ-ish ett småbolagsindex fast med, bättre beta, eller med högre beta. Ja, ja, men då, vi pratar liksom inte 50 bolag, men vi pratar kanske 10. Som jag har. Jaha, right. Och, ja. Ja. Ja, men, det är ändå rätt fokuserat med 10. Ja, och hård ojämvikt i det. Hård ojämvikt. Får man fråga vilken som är den största? Jag Har inte kollat på Holdings? Jag trodde att du gjorde läxan innan, och såna här grejer. Mm, Nej. Jag, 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 låter, jag, jag, låter, gästerna jag låter gästerna berätta. Jag har inte betalat för det. Nej, men jag, <laughs> jag har mycket i ett bolag som heter Firefly som håller på med brandsäkerhet för företag. Det har jag mycket aktier i. och... Ja, men det har ändå gått okej okay i år, ser väl ganska bra ut. Men verkligen ett bolag som inte går att sälja ur sig på en dag. Det omsätts liksom ett-tvåtusen aktier och så har man... Men är det, lång... är det här ett i din hov? Alltså, du ska ha det här över lång sikt? Ja, men det här köpte jag kanske 2015 och sen har jag fortsatt köpa mer hela tiden. Så det är lite kul att gå på påstämma. Man känner att man på riktigt äger ett bolag. Så det är ganska mycket med Duroc. Har jag också ganska mycket i det här eh, konglomerat eller serieförvärvare som eh, har gått ganska dåligt får man säga. Kanske inte, alltså inte i närheten lika dåligt som de här Storskogen och västum, eh, men det gick å andra sidan inte lika bra eh, när det gick bra. Eh, var, ganska, var med i det i tv här i veckan och pratade lite om det, hur, att det hade underpresterat så ringde största. Peter Gyllenhammar gav mig hårtorken i 13 minuter. Tyckte att jag var för hård. <laughs> så att, men det är annat kul bolag som liksom jag har hängt med i. Mm. Så att, det är en bra grej. Vill man men... inte ge upp bolag för fort eller sälja ut sig, då är det ett bra att köpa så alltså illikvida som möjligt. <laughs> Exakt, som man inte sälja. kan. Bull, ett annat <laughs> bolag är <ett laughs> ganska mycket aktier Som är de här instrumenten för att kolla bloddiagnostikbolag. Också gjort nyligen nyemission. Vd köpte aktier för en miljon här ganska nyligen och jag har väl gnällt ganska mycket på dem för det har gått, gått dåligt. Han svarar inte längre på mina sms så att då vet jag att jag har varit för jobbig. Men du satt på Firefly så hade du kontakter. Du går liksom på årsstämman och har så. Finns det ingen risk att man får lite confirmation bias? Ja. Verkligen, det tycker jag gäller med allting, att det är väldigt lätt att man läser på för mycket fast man, man tror man kan mycket, man kan egentligen jättelite och sen blir man övertygad om att man har hittat något. Jag tycker vi har sett det i hur många bolag som helst. Jättesmarta personer, till exempel Smart Eye. De tror de vet allting, de har följt allting och sen kommer det, liksom, den bara havererar. Fingerprint och så vidare. Alltså det är jättemånga bolag, det är lätt att läsa på oändliga mängder, man kan ändå för lite och vi ingen vet vad som händer i framtiden. Ledningen är också väldigt liksom, lätt att gå bort sig i när man pratar med dem, för de är alltid positiva. Det är deras jobb. Lite som att man när du pratar med en vd är det ungefär som att man och aktieägare, som att du förhör ett barn om den har gjort läxan lite grann. De kommer aldrig någonsin erkänna något negativt och nästa vecka kommer det bli bättre på det förhöret för att då, kommer, då är de mer förberedda. Men ofta är det så att du tjänar väldigt, väldigt lite på att träffa ledningar och träffa bolag. Fondförvaltare, typ TIN-fonder pratar jämt hur otroligt mycket tid de lägger på att träffa ledningar, träffa bolag. De är ner 40 procent i år. Det blir mer som att man är en kompis, än en kravställare. Och, ja, men det är en läxa jag har tagit med mig, att du tjänar väldigt lite på att lära dig för mycket om bolaget. Okej, okay, och om man... En sak som kan hända när man har ett bolag är att blankare kan komma in på andra sidan. Så att du äger bolaget och så kommer blankarna och så säger de något negativt om din aktie. Blir du tacksam över att blankarna kommer med information som du kanske inte hade koll på eller så? Eller blir du genuint irriterad? Och var ärlig. Nej, men <laughs> det är klart man blir förbannad när det eh, händer. Det är inte liksom att man är inne i den typen av bolag som blankar ger sig på. Men några gånger har det varit så här att man har haft jättemycket aktier. Under en period hade jag och Johan jättemycket aktier i Catena Media. Och sen kom eh, Bråse med en säljrek i det och liksom sågade bolaget. Alltså, det är journalisten. Deras Veckans aktie var en säljrek. Och då läser man inte texten utan man tänker mer alltså, att han vill såra en personligen, trots att han skiter fullständigt i att vi äger den. Men det händer också of, oss relativt ofta när vi sågar bolag. Det är väldigt sällan någon säger tack för att du tog upp det här, att det här, du inte tror på det här bolaget, utan det är snarare du har ingen koll. Du är en sopapakt, för, liksom, den typen av mejl eller inlägg. Så att, det, det är så man funkar. Man vill inte höra negativt om saker man själv har trott på och ännu mindre saker man har investerat pengar i. Men från blankare där till blankare i en annan aktie. Det här är väl kanske, om jag fick precisera, vilken har varit årets mest händelserika aktie i media 2022? Då skulle jag nog ändå säga SBB. Ja, där Det har varit dels blankare, dels har vi Ilja på andra sidan och dels även småspararna som har verkligen annammat SBB. Um, vad har du för åsikt där? Är det, tycker du att man inte tagit tillräckligt höjd för ränterisken eller tycker du det är billigt fyndläge liksom? Eller vad, vad tycker du om uh, värderingen där? Alltså, det är en ganska svår fråga, men Alltså, man kan ju förstå båda sidor. Alltså, SBB, det, allt förändrade sig totalt lite efter årsskiftet, kriget, de vogalna räntehöjningarna eh, som kom. Så att det, det är svårt att veta, det är ett före och ett efter lite grann. Eh, Ilja verkar ju vara verkligen, alltså man får imponerad, det är svårt att förstå hur han orkar kriga vidare jämfört med kanske Rutger Arnhult som har väl foldat lite grann, gett med sig, hoppat av från vd-posten säljer aktier. Ilja har inte ens sänkt utdelningen, vilket känns ju helt otroligt att SBB fortfarande betalar utdelning och lyckas göra det. Så att man, det går ju ändå inte att heja på honom. Det känns lite grann som i de här Rocky 4 när Rocky får otroligt mycket stryk mot Drago i Moskva. Till slut börjar till och med den ryska publiken heja på Rocky för att han har klarat så mycket stryk. Så att man tycker han förtjänar att vinna. Hur det går, det vet man inte. Men jag hoppas att Ilja överlever och framförallt faktiskt för intresset i Sverige. Att inte flera hundratusen aktieägare blir av med sina pengar för att man har hakat på det här. Och det är ju bara tack vare Ilja. För det finns ju inget annat fastighetsbolag som är i närheten att ha den här mängden med småsparare med sig eller aktieägare totalt, än vad Ilja har. Och han har ju jätte, jättemånga fina namn. Sven-Olof Johansson är ju storägare i SBB och han är ju varit med sen man började, med <laughs> började bygga hus. Den typen av människor tror på Ilja och tror att de kommer klara sig. Så att man är väl inte smartare än dem, så man får ja, haka på det. Och man vet ju att Ilja kommer att förlora väldigt, väldigt mycket själv om det här viker ner sig. Och hungriga vargar jagar bäst, så att, ja, jag tror på Ilja. Du tror på Julia. Eller Jag vill tro på honom, men jag har, på liksom, honom. jag har inte bettat några pengar. Och det är väl det, så man vet om man tror på någon, men inte kort heller. Och det finns ingenting, har du hållit dig undan fastigheter i år? Ja, men det har gjort. kanske framförallt för att jag aldrig har följt med på uppgången för det har inte varit lite trading-vänligt att och, och äga fastigheter. Men i i portföljen då? Nej, men det är också för stora bolag. där. Lite har jag trade. köpt eh, Sagax under den här tiden när den var eh, svag under 170 kronor. Så köpte jag lite Sagax eh, som jag krängde iväg ganska fort. Men ja, om det är något inom den sektorn så är det David Mindes eh, jag tror på eh, faktiskt. Okej, okay. um, Sagax fastigheter. Uh och utöver fastigheter så om de kanske är förlorare på högre ränta så finns det en vinnare på högre ränta och det är väl bank. Eh, där har det varit, eh, men de har väl pressats ändå av lägre räntor. Då det borde inverterat gälla när räntan går upp, eller? Ja, men det är det tråkiga med banker att du har ju alltid eh, så låg värdering på dem. De håller sig mellan 8 och 10 i p-tal. Så man får ingen jätteutväxling på högre vinster så där och det, det är stort i index och framförallt under finanskrisen. När bankerna havererade så havererar ju börsen med. Men det känns ju skönt för det finansiella systemet att bankerna inte havererar nu. Och så har vi väl ändå haft lite oro med Swedbank mutgrejerna där. Bonnesen åtalad. Danske Bank fick väl nyligen klart med sina böter från USA som var ganska rejäla. Det är ju ändå en sektor som ofta hamnar i problem och uppsidan alltid är lite begränsad. Så ja, är inget, ingen liksom sektor heller jag tittar på. Inte ens nischbanker? Alltså det... Ja, men det har väl varit en katastrof i flera år nu att investera i dem, alltså resurs eller Collector. De är otroligt, otroligt lågt värderade. Men jag undrar hur riskkapitalbolaget som köpt ut Nordax känner sig. Det var nog ingen toppenaffär. På tal om utköp och så. Vi har ju så här. Svenska börsen har ju gått ner. Svenska kronan har försvagats mot dollarn. Finns det en risk, eller beror på hur man ser det, men finns det någon risk för Sverige att mer och mer säljs ut utomlands av våra tillgångar för att det är så billigt för en, en amerikan jämte för ett år sedan att köpa säg, svenska fastigheter eller svenska bolag? Ja, men det som är tråkigt med, eh, och när man kanske behöver utländskt kapital, när man har en krona som är så svag och så dålig, det gör ju att man tror att kronan fortsätter kommer falla och då blir ju kassaflödena eh, sämre hela tiden. Ungefär som att vi aldrig vill köpa någon fastigheter i Turkiet bara för att eh, deras valuta blir svagare och svagare för att vi får tillbaka mindre och mindre eh, pengar. Så, så tror jag amerikanerna och andra eh, utlänningar resonerar. Så att det finns ju ingenting bra med att ha en dålig valuta. Eh, men som du sa, vi har ju fått se utköp av fina bolag, typ eh, Swedish Match är utköpta. Vi är, så att det, är ju, det är bara dåligt att ha en svag kurs. Vi blir svagare som land. Kan, våra företag blir svagare. Det bara titta på länder som har starka valutor, hur, hur bra de är. Vi borde försöka jobba åt det hållet istället för att vara ett eh, svag, svag, land. Bara att jämföra sig med Norge eller Danmark gör ju att ja, det, det, är så, det är pinsamt att åka dit för att man är så fattig. <laughs> okay, det, var. Men, vänta, det låter också lite som du har... Eh, som kritik mot Stefan Ingves om jag är ärlig. Ja, men är, är det någon som är imponerad av honom? Och eh, det är inte liksom räntehöjningarna här, utan det kan vara ganska bra att eh, vi har eh, alltså de här snabba räntehöjningarna. Världen är inte gjord för att ilja och eh, Rutger Arnhult ska bli rika, utan det är ganska bra att det kommer såna här snabba ränteuppgångar som bränner ut alla som har tagit alldeles för mycket risk. Det är lite så marknaden ska fungera. Däremot den här minusräntan under den absolut största högkonjunkturen som någonsin har funnits. Det är ju väldigt konstigt och lite det som har orsakat och satt många människor och familjer i härver genom att få köpa övervärderade bostäder. För alltså flyttar du in till Stockholm eller vart du än flyttar. Så du har ju, när det inte finns hyresrätter, för där har man en reglerad marknad, är du tvungen att köpa något och annars har man ingenstans att bo och då köpa till stora överpriser. Eller nu den här omsvängningen från negativ till jättehög ränta har gjort att många har fastnat däremellan. Så att ja, Ingves har ju gjort ett otroligt dåligt jobb. Och sen går det inte att glömma hans räntehöjningar i början av finanskrisen när alla andra sänkte. Så att, nej, och, så tycker jag, och så det så här, nu när de inte heller vill ta bort amorteringskravet, det stör mig lite för att det är ju i grund och botten är det väldigt få i Sverige som berörs av amorteringar. Alltså, många bor ju inte ens i, de bor kanske i hyresrätter. Många har amorterat ner lånen eller huset har stigit så mycket så att de inte behöver amortera. Det är en väldigt liten del som faktiskt behöver amortera och förmodligen de som har det tuffast, typ barnfamiljer. De som nyss har flyttat, nyss köpt något. Att man är hårdast mot den svagaste gruppen för att ta ner inflationen. Alltså jag, jag förstår inte hur man tänker. Och att, eh, alltså när de börjar hata sin egen befolkning, så eh, förstår jag inte. blir blir liksom irriterad. Det låter väldigt hårt. Men om man får vara jävla advokat på Stefan Ingves. Hur mycket val hade han egentligen? När, eh, eh, men, Sverige är en väldigt liten valuta, dit Fed och ECB rör sig. Ungefär där måste vi röra oss. Hur mycket blamear du Stefan Ingves personligen och hur mycket är det Riksbanken generellt sett till de faktorerna? Som Nej, men varit? Ganska mycket, för annars behöv, då behöver han ju inte ha ett jobb överhuvudtaget om han inte kan göra något. Och att ha minusränta, det var inget man behövde ha. Det är väl som alla säger att ränta är ju en, eh, inte naturtillgång, <laughs> men en grundlag. Att på ett år växer ett träd lite grann och så fungerar världen. Att istället ha ett träd som blir mindre efter ett år. Det är något man har hittat på. Det var inget som behövdes. Nej, ja, men så här. Eh, det. Och sen ska det läggas till att jag är förmodligen en av de största vinnarna på allt det här för att börserna har rört sig. Tillgångar har gått upp. Eh, så här. Ja, det har varit bra för mig, men jag tycker ändå att det är det är inte så att jag inte vill att det ska vara bra för mig, men jag tycker det är konstigt gjort. Sista. Du får blicka till 2023. Vad ser du mest fram emot? Jag är ganska förhoppningsfull för 2023. Jag vet att många målar ut det här med energipriserna, med räntehöjningarna som att hushållen inte har några pengar kvar. Alltså, det är det som är bra med marknadsekonomi, att alla familjer, alla, alla människor gör sitt bästa för att klara av det här. Företagen, gör sitt bästa. Alltså, anledningen till att folk har ett jobb, kanske inte ditt jobb eller mitt, men det är ju för att lösa problem. Och folk, hela dagarna går ut på att lösa problem, så företagen är liksom gjorda för att lösa problem. Så att jag tror de kommer kunna hantera mycket av de här svårigheterna vi har framför oss. Och nu har vi det tufft, det är höga elpriser. Jag menar, allt är nattsvart lite grann och även ute. Men det kommer bli bättre härifrån, och även till våren. Alltså det blir varmare ute, energipriserna kommer att sjunka. Det har gått ett år, världen har kunnat ställa om lite grann för rysk gas. Vi har vant att hitta andra vägar att skeppa varor, och så vidare. Det är möjligt att det kommer att bli överraskat på uppsidan. Det är lätt optimistiskt och härligt. Det ser vi fram emot att det blir. något sånt. Men det här var faktiskt slutorden för Sparpodden i år. Det är faktiskt avslutningsavsnittet. Men misströsta inte, vi är tillbaka i januari. Då blir det den 11 januari. är vi tillbaka. Missa inte oss då. På återseende. Och god jul och gott nytt år! Hej då! Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och dessutom, vill du se mer så har vi fler videor här borta. Klicka!